så god, at han skulle være dæmpet sintet, men han råkte vidt hårdt jobba. Og sikkert var så god. Ja. Han studerade säkert. Rolla kan inte. Jag inte varför till. Jo, och då händer vi igen. Men han var nej. Och jag sätter på straff och jag sätter på straff det där. Det är goda gamla floss. Vi måste hålla med. Jag var tog det. Han menar att det är nog. Visst du inte. Jag orkar inte färdigt när du bor. Men då tar för sig kaffe. Vad är det? Kom då. Eller riktigt. Det går det bara väl där. Oj. Hallå. Goa pappa. Ole!
Vikten är att se tillsammans. Kvällskvöld är minst det sa. Och maten tog i tänder. Och går lite äter av. Och går rejsas brat. Hur du det? Det är stångan tog i som tar. Ui vapen går i stindur. Och går välja VB väl. Skylla botten upp. Bli nete. Och i samhälja fotbollsspel. Vi kan märka viljan. Vi kan märka bäst. Han som hävdar samma man vinner alltid leikt bäst. Vi